tre poäng in på kontot här på Johanneshovs isstadion. Och min känsla när jag har sett det här är att ni tar kampen på ett bättre sätt jämfört med er motståndare idag. Vad säger du? Det vet jag inte. Det vet jag inte. Det kan jag inte svara på. Men jag tycker att vi gör ett bra bra försvarsspel, tycker jag. Det lägger lite grunden till segern. Jag tycker vi är lite kanske passiva i början, men jag tycker vi växer in i matchen. Och försvarsspelet främst är en stor nyckel för oss just nu, så att det var bra. Och er penalty kill fortsätter ju också att vara bra. Ni håller ju tätt hela vägen där. Är det någonting du också tänker på idag? Såklart. Den har varit bra sen vi har haft full tryck på backarna, så att det känns positivt. Självklart. PP kan komma upp lite, tycker jag. Lite passivt i PP. Lite för lite attack. Dåligt pucktempo. Så det kan vi skruva på, tycker jag. Annars så tycker jag generellt i spelet när vi har pucken offensivt att vi kan skapa långa anfall. Rör upp fötterna. Så att det är stort plus där också. Reflektion. Ni ligger under med 1-0 i matchen. Det är inte allt för vanligt att ni lyckas vända matcher. Det gör ni på ett bra sätt idag och visar stort tålamod. Vad säger du om det? Men vi har pratat mycket om just tålamodet och spela vårt spel oavsett vad som händer. Och det tycker jag killarna gör på ett jäkla bra sätt. Att vi fortsätter mala på och gör samma sak, byte efter byte. Så att det är lite nyckeln för oss just nu. Powerplay-spelet ser väl ganska okej ut även om ni inte får utdelning. Ni skapar ju en hel del chanser där, framförallt i det första ni får. Lite så, men jag kan tycka att pucktempot kan upp lite till och lite mer attack. Det finns där och vi ska skruva på lite mer. Din lagkapten Carl Söderberg har ju klivit fram här på ett bra sätt de senaste matcherna och gjort en hel del viktiga mål. Vad säger du om hans insats, en sån här viktig match? Jättebra, tycker jag. Jag tycker Carl sprider ett lugn även i båset. Positiv. Pushar laget på ett jäkligt bra sätt. Så att, ett stort plus på han. Jag tycker även en sån som Lance Boma idag är grym. Täcker extremt många skott. Gör rätt saker på banan, tycker jag. Framförallt spelet utan puck. Så ett stort plus på han också. Du fick ju en bra utdelning där med Kalle Östman med tvillingarna förra matchen och så var du ju då tvungen att sätta tillbaka honom som center idag och satte Erik Engstrand där och det blev väl ett bra utfall på det också. Ja, men jag tycker Erik har varit på uppåtgående under en längre tid och gjort ett bra jobb, så att Erik gör ett väldigt bra jobb i den omgivningen för att han banar väg till tvillingarna och stor och stark och bra skridskåkning, så att är en ganska bra kombination till dem. Marmelin då, får du säga någonting positivt om honom igen? Ja, men Daniel växer och växer, tycker jag, för varje match som går och sprider ett lugn och han själv känner ju att han har en bra känsla i kroppen. För varje match som går så växer ju självförtroendet och han är ju van att spela mycket sen tidigare säsonger, så att jag tycker han gör en jättebra match idag. Den räddningen han gör med 5 minuter kvar, vet du vilken jag tänker på då? Jag tror jag vet det. Mackan Lauritsen tappar klubban i hörnet och så blir det lite ett hopslag och så är det någon som är fri framför mål. Så att där kom han upp stort, så det var viktigt. Det är en sån räddning man gör när man är inne i zonen, så att säga. Ja, jag tror det. Vad betyder det att vinna den här matchen mot Djurgården som ändå tampas där nere i botten? Det var 6 poäng på förhand, kunde blivit 3. Nu är det 9 mellan er. Vad tänker du efter det utfallet, så att säga? Såklart att det är viktigt att vinna. Vi är inte jättebortskämda med 3 poängare. Så att de 3 poängen är ju jätteviktiga för oss. Dels i processen att bli bättre och även självförtroendemässigt att kunna bygga vidare på det här. Sen så är det så att vi har några matcher kvar att spela, så att än är det mycket hockey kvar och vi ska fortsätta jobba med de sakerna vi har påbörjat.